Jag har därför som operationsledare beslutat att öka antalet enheter i området. Enheter då med kvalificerad sensorförmåga. Det är då viktigt att påpeka här att vi fortfarande bedriver en underrättelseoperation. Syftet är ju att konstatera om det har pågått eller om det pågår då främmande undervattensverksamhet i det här området som ni kan se på bilden.